Det här är en tvestjärt. På dagen gömmer den sig under stenar eller på andra mörka, fuktiga ställen. Den äter mjuka, saftiga frukter och andra växtdelar, speciellt sådana som är skadade, till exempel maskätna äpplen och päron. Förut trodde man att tvestjärten kröp in i öronen, så därför kallades den för öronmask. Visst var väl det tokigt?